vad du tuggar. Oj, vad gott. Hej, mjölk. Vad gott det är. Ska du hoppa ut här lite här ute då? Här, finns mjöl här. Nej, kom på det. Kom, mjöl. Men här då. Ta då. Lite har du mer nu? Ska du ta det mer? Putte. Puttis. Jag vill att du ska ha mer. Här Putte. Här Puttis. Är du mätt nu? Jag visste väl att det gick i mer. Jag visste väl det. Oj, vad gott. Oj, vad du tuggar. Nämen. Putte. Nu är det snart att du pillar den. Bra, mer. Oj, vad gott. Mätt nu, Putte. Du rymmer inte nu. Oj, vad du är söt när du tuggar. Hallå, var ska du nu då? Kom. Nej, men Putte. Ska du rymma? Ska du inte komma ut här då? Nej, min morot. Min morot. Ingen Mel. Mätt. Mätt i magen. Ja, han är mätt i magen nu. Inte rymma på det. Nu lägger jag den här inne hos dig.